Att filma med äventyrskameran betyder ju att man är på äventyr. Man är upp och ner, det vrids och vänds, det hoppar och skuttar och det skakar. Och för att få den perfekta, följsamma, mjuka bilden, då kan du använda dig av den moderna tekniken, det elektroniska gyrot. Såna här gyron sitter ju bland annat på den populära drönaren Phantom 2, vilket ju ger de här mjuka, magiska bilderna. Det här är en handhållen sådan. Den heter iFootage Hummingbird eGimbal G1 for GoPro. Den här är anpassad för GoPro 3 och 3 Plus. Den drivs av ett GoPro-batteri. Och den ger dig också en knapp så att du elektroniskt kan tilta kameran upp och ner. Ett handtag följer med. Så här har du alltså en otroligt liten bärbar elektronisk Steadicam. Fästet är det traditionella GoPro-fästet så att det går utmärkt att fästa den på hjälmen om du till exempel ska ge ut på en cykeltur. Men hur bra är den då? Döm själva. Du kan själv se här när jag vrider och vänder på själva gyret. Ni ser att kameran försöker göra allt den kan för att den ska stabilisera sig. Och här tar jag en cykeltur. Och helt klart, visst, den stabiliserar bilden rätt bra. Men upp- och nerrörelserna är lite sisådär. Kommer du in på en gata till exempel med kullersten, ja, då hänger den inte riktigt med. Här sitter den på hjälmen och huvudrörelserna dämpas garanterat och det blir mjukt och följsamt. Men det är klart, ska du få den absolut perfekta åkningen och den perfekta bilden, då måste du trots gyrot faktiskt koncentrera dig lite grann.